Sanna Sundqvist har förlovat sig. William Spetz suddar mål inför bröllopet. Sanna Sundqvist och William Spetz har kommit att bli ett riktigt radarpar, så pass att han nu fått en ärorik roll på skådespelerskans stundande bröllop. Skådespelerskan Sanna Sundqvist, 40, har medverkat i flera stora svenska filmer, serier och teaterföreställningar. Vid flera tillfällen har hennes insatser uppmärksammats under prestigefulla galor. 2019 spelade hon exempelvis huvudrollen i filmen Ring mamma, vilken hon nominerades till en Guldbagge för, som bästa kvinnliga huvudroll. Nu är hon nominerad igen och kan ta hem Kristallen 2024 under kategorin Årets biroll. Detta för sin prestation i Netflix-serien Tore, där hon spelade mot sin goda vän och kollega William Spetz, 28. Även han är nominerad för sin insats i serien, som årets manliga huvudroll. Sanna Sundqvists förlovningslycka, visar upp ringen. När Hänt under lördagseftermiddagen var på plats för Dramatens höstpresentation av kommande repertoarer, sprang vi in i duon som är aktuella med flera pjäser. Då visade det sig att Sanna hade goda nyheter även privat. Jag har förlovat mig för ett tag sedan, berättar Sanna för Hänt. Det var så stort. Det var i somras, utbrister William och tar fullständigt över berättelsen, vilket han snabbt själv insåg. Förlåt att jag, får jag säga, inleder han och tittar mot sin nickande kompis. Sanna ringde på fassetimme på kvällen och jag tänkte att det här är lite för sent. Antingen har det något jättebra hänt, eller något jättehemskt. Det var så här runt 01. Och så ser jag rödvinsögonen och då tänker jag att det är något bra. Sanna har även delat med sig av lyckan på sin Instagram, där man ser henne i bilen med nyblivna fästmannen, Fredrik Sols, 37. De har varit tillsammans i ett decennium och har två söner tillsammans i åldrarna 9 och 4. Kompisen William Spetz viktiga roll på bröllopet. Grattis Sanna! När blir bröllopet? Åh, herregud, vi har inte bestämt det än. Vi är typ fortfarande lite chockade att vi har gjort det här. Men det kommer. Det enda som verkar riktigt klart är att William kommer att få det mycket nobla uppdraget som kvällens DJ. Detta efter att ha levererat en otrolig stämning på Sannas 40-årsfest nyligen. Jag har en DJ-dröm, förklarar William. Kan tänka mig att du har en ådra för det. Vad kör du för musik? Mycket 80-tal, 90-tal, mycket Whitney, mycket divor. Trasiga divor. De har de bästa rösterna.